Lukas. Kasta. Juniorer 8-9 år. Lägg ditt mage. Lägg ditt mage. Elias, Lägg på mage. och Jack. Kom till prispallen. Elias, Ture, Mael och Jack. Kom till prispallen. Bra där, kom igen. Ut med armen nu. Upp, kom igen. Kast. Kasta. Kom igen, kast nu Lukas. Bra Lukas, rör sig på han. Vi väntar på Mael. Ska ni prispallen? Mael. Ahmed Al-Amin. Kom till matta 4. Förlåt, matta 3. Ahmed Al-Amin till matta 3. Kom igen nu Lukas. Bra Lukas, jobba. Kom igen nu Lukas. Ja, hoppa förbi. Där passerar vi nu. Passera nu, kom igen, passera nu. Nej, inte så. Där ja, kom igen nu. Låt han inte passera. Vit orange, kategori 2, minus 33. Till prisutdelning. Låt han inte passera. Tina, Alexander. Kom igen nu. Einarin. Ta tillbaka gard. Jag skojar bara. Einarin, Robin och Dennis. Glatta ut den. Einarin, Robin Kom igen nu. och Dennis. Till prispallen. Kom igen nu, kom igen.